God morgon allihopa. Nu så är vi på att packa upp våran läggis. För vi ska åka på roadtrip. Lite trött. Nu var det ju ett tag sedan ni har hört en uppdatering från oss. Vi har mest jobbat. Och sen har det varit jul och nyår. Det har varit sjukt mycket på jobben. Vi har jobbat extremt mycket. Så nu ska vi ut och resa. Vi ska åka på roadtrip. Och idag ska vi hämta upp våran van. Som vi har hyrt med en kanadensisk tjej som heter Natasha. Som vi träffade på jobbet. Så vi tre ska åka. Planen är att vi ska åka till Cairns. Och sen så får vi se vad som händer. Den här åker i sopen. Den åker i soporna. Jobbtröjan. Och sen så får ni hänga med när vi ska åka och hämta vanen. Och jag tänker att ja, då får vi se vad som händer. Liksom. Sådär, nu står vi utanför Natasha. Say hello. Say hi. Oh, it's a vlog. It's a vlog. I thought we were selfies. Så här ser våra grejer ut. Ja. Det är en del alltså. Bye Magic Mountain. Bye. Sådär, nu har vi hittat en camping för natten och här är vår lilla vän. Gud vad fint det var himlen, gud. Gud i himlen, det var så lång. Vilken fin resa. Gud spännande första natten, se vad som, om det kommer gå okej. Men det är det säkert. Så vi hörs igen. Puss. Good morning everyone, god morgon. Nu har vi kört första natten i bilen. What do we think about the first night, Teeth? I slept great, they didn't. Hur var det, Linnea? Det var bättre än vad jag trodde. Ja. Det var hårt, det är ju dumt. Sen som i morse, det var något jävla djur eller något som lät. Ja, oh, jag hörde det. Jag vaknade och bara, it was like an animal this morning. Yeah, she didn't hear it. Oh. I didn't hear it. Ja, jag hörde. Så här borta vid köket. Welcome to panna. My crib. Here we have the stove. It doesn't work. Ja, och där har vi en liten disco där. Och sen har vi frys och massa där nere. Här är lite förvaring. Vi har ja, lite allt möjligt här. Sen har vi lite vår love fern där borta. Som ni ser. Väldigt fin. Och här uppe så är det den här sängen. Jag tänker att jag kan filma någon gång när vi har den öppen. Och jag sitter på den andra sängen här. Som jag precis har tagit. Och här är ett litet bord. Vi ska checka lite frullen. Hej kompisar! Hej! Nu har vi tagit oss till ett vattenfall. Okay, we need to start doing this in English. Yeah, sorry. Alright, so we're gonna, like, I guess, explore this waterfall. What do you say, T? Here we go. Yeah. What did I wanna call you? Natash. Tash. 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 Tasha. I like T. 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 Like T, Tash. Okay, Big V. Oh, screw you! Alltså alla typ kallar mig Big B på jobbet lately. Och jag bara, ni fattar ju vad det betyder liksom. Not very fun. Gud, so cozy. Så vi hörs igen. Okay, Natasha, I was thinking to do a little get to know you. Oh my. They know Linnea. They know me, but they don't know you. So, who are you, Natasha? Natasha Walls from Canada. How old are you? Only 20. Only 20? She's our little kid. Yeah, she's our little baby. So sweet. And what made you come to Australia? Well, I don't know. No, I need to travel and see the world. Ran away from getting the real job. Finished college. Taken my gap year. Yeah? Yeah, I hate snow. You hate snow, 35. And you're from Canada. Oh. Vi är lite trötta.
dåliga skorna på sig. Han är liksom flip-flops. Okej, så nu har vi varit på vattenfallet. Really cozy. Oh my god, we forgot to tell you. We named her Nancy. We named our car Nancy. She's very cute and it suits her very well. But sometimes Nancy has a hard time, you know, to go uphill. Talk to you guys later on. Bye. Say bye, T-Walls. See you next time. Så där, nu har vi tagit oss och checkat lite korv. Tänkte gå ner till playan. Vår campingplats är liksom där, precis där. So this is really nice. Vi är precis på stranden. Right on the beach. Oh my god. Amazing. God morgon allihopa. Say good morning. Good morning. So now we just woke up. And what's the plan? Off to Noosa. Okay. Oh, no breakfast. Yeah, we're gonna go to the beach for frog breakfast. Det kanske är kul för er att veta. Vi har betalat typ nästan 3000 dollar. Australiensiska dollar. För 32 dagar. Det är ganska dyrt. Men vi kände liksom att ja, när kommer man få uppleva något sånt här? Och när kommer man göra om det här? Liksom, så att, why not? Vi hörs senare. Time for breakfast. Banana pancakes. Banana pancakes. It looks amazing. No. Okay, så där, nu har vi kommit fram till Noosa. Det är supermysigt. So far, so good. Yes! Happy day for you. The Swedish tacos in the making. Very nice, yes. Natasha står där ute, man kan spika igen. Hon får spika lite. I'm just recording you. Mums, nu går vi tacokryddan i straight imported from Sweden, yes, yes. Thanks, mom. Lena. Hej allihopa, nu ska vi gå på en liten marknad. Så jag tänkte att ni skulle få följa med på det. Good morning. Nu ska ni få följa med på våran lilla marknad i, vad heter staden? Elmunda? Emundi. Emundi. Emundi? Yes. Emundi. Så häng på. Juice. Happy got mango juice. Cheers. Hej allihopa. Vi har precis testat på att paddleboarda. Ja. How did paddleboarding go, ladies? Tell me more about it. Can you scream? It was awful. My legs is shaking. Fucking pointless. We paddled to stay in the same spot for 35 minutes. Det gick skitdåligt. I can't charge you for this. Han bara, we can't charge you for this. Det var jätteströmt, det var jättemycket vågor. Alltså, ingen hade typ paddlat det. Skitjobbigt var det. Nu har man i alla fall ju testat på det. Men det var kul att göra det.
like... Good morning! Is it like 8 o'clock? 8:30. It's 8:30. Och... 6. Yeah, so what are we doing today, T-Walls? Off to Fraser Island. We are going to Fraser Island. For 3 days. For 3 days. Vi kommer inte ha teknik på mobilen nu i 3 dagar. Så ni får så himla bra hemma i Sverige. So we're gonna go and explore Fraser Island. I'm super excited. 4x4. It's gonna be amazing. How do we feel about this? Tell me about our adventure. 100% bro. 100% bro. Yeah, okay. Okej, nu sitter vi i bilen. Vi kör ut i skogen. Vänta. Ja. Kör. Hur går det, gumman? Jättebra. Det ser bra ut. Okej, vi kan stoppa nu. Det här är liksom en sjö. Det är inte så galet. Men här står jag på Playa i Australien. Jag hoppas ni hör det bra där hemma. Så hörs vi senare, tycker jag. Linnea, vad tycker du om Lake McKinsey? Det vackraste jag någonsin har sett. Det vackraste sjön i alla fall. Alltså. Det är så. Så, men nu är det en ny dag. Nu ska vi ut och utforska. Så här tänkte vi så vi sover. Det är liksom massa tält här. Här är vårt lilla tält. Good morning. If you want to see you, Håkan Hellström. Ready to go. Fraser Island. Day two. We're gonna go tubing. And we're gonna go like exploring the mountain. Okay. Okay. Talk to you guys later. Bye. Bye. And some stuff happened. Got a little stuck in the sand. People can't drive, but that's okay. That's okay. It's all figured out now. Let's go home to Nancy. Yay! What are we gonna do now, Linnea? Nu kör vi. Nu. Vart är vi någonstans? Agnes Waters på stranden. Här är Jake, våran... Hello Jake! Surf instructor. Vi ska privatlektion. Nu har vi precis surfat. Vart är du? Där inne i mörkret. Alltså, ja. Det gick bra, men jag är jättetrött. Det var kämpigt. Riktigt kämpigt. Nej men det var, alltså vi catchade jättemycket vågor och det var skitkul. Vi körde till och med lite såhär på sniskan. Lite mer vågen. Men ja, man kommer ju få lagom ett träningsverk imorgon. Problemet är att det är storm uppe i norr.
Vi kanske ska stanna här. Så vi har lite panik. Ja, jag funderar på att vi ska stanna här. För att det är ingen idé att åka upp till. Ja, så vi funderar på om vi antingen ska. Vi har kontaktat vårat. Där vi är värdning från. Och de säger liksom att om ni vill åka till Sydney och lämna bilen där istället så kan ni göra det. Så nu har vi fått ett litet dilemma. Nu har vi fått ett litet dilemma om vi ska stanna. Åka söder eller om vi ska åka norr. Så vi får se vad som händer. Vi ska komma överens om det här nu, tänkte vi, över en öl. Åh, min öppen är borta. Nej, den är inte borta. Hej då. Nu är vi på väg söderut. Vi är på väg till Byron. Igår basically så satt vi i flera timmar och försökte lista ut hur vi skulle göra. Vi kollade hur vägarna var, vi ringde våra föräldrar, vi ringde bilföretaget som vi hyrt vanen från för att kolla om vi kunde ändra drop-off location. Det är så skakigt här bak. Hej alla kompisar, gud nu var det ett tag sedan vi filmade. Det har blivit lite kaos i vår planering. Linnea gjorde ju någon film igår. Och som ni kanske förstår så fick vi ändra alla våra planer. Vi skulle åka norr till Cairns. Det var ju det som var tanken, att vi skulle börja i Brisbane eller Gold Coast och sen bara åka upp till Cairns och liksom se barriärrevet och Whitsundays och allt sånt där. Men vädret har ju ballat ut totalt. Så där uppe är ju liksom, det är översvämningar och alla vägar är stängda till Cairns. Och vi kände liksom att om vi ska liksom lägga så mycket pengar och liksom energi på att göra en sån här roadtrip, så kanske man vill göra det rejält och inte liksom skippa i någon del när det inte kommer bli så kul. Så att vi tänker göra Whitsundi senare i framtiden. Så vi liksom vände om igår. Vi var i Agnes Waters igår och vi liksom vände om och bara körde neråt. Så just nu har vi, igår körde vi 7 timmar och kom till Byron Bay. How do you feel about this turnaround, T-Walls? I'm being as positive as possible. I look so blonde. And tan. Look at my nose, I burn my nose. Very cute. Har vi lite quesadilla making? Yum yum, och hon står där och, what are you doing? Mästerkocken. Mästerkocken, där är det. Awesome, and there's a love fern also. Here. Oh, so staying pretty. Alive. Staying alive. Here's your goon. Goon. Okej, här har vi en lektion om goon. Goon. Boxvin, som de säger är goon. Det är typ så här skämmigt att dricka det, för att det är liksom en 4-liters dunk som man blir aspackad på. Yeah, I don't know. People think goon is bad. What do we think about it? It's awesome. It's cheap. Okay. How do you feel about this road trip, ladies? Oh, best time of my life. Yeah, you like it? You like van life? Love the van life. Yeah? You love Nancy? Love Nancy. Amazing. Love my company. Aw, so sweet. What do you think about van life, Linnea? I love it. It's so relaxing. Why am I speaking English? Yeah, but okay, det här kan jag ta på svenska. Det är underbart. Vi kan åka vart vi vill. Vi kan göra vad vi vill. Helt fantastiskt. Helt fantastiskt. The two first weeks, what was the best? Noosa. Noosa? Noosa. Noosa and Fraser. Noosa and Fraser. Yeah. Explain. Sure. Noosa was just so beautiful. Like, and the water, and the water so was amazing. The water was so warm. Like, there was so much to do in Noosa, and it, like, just loved watch it. Watch the sea, beautiful water. What about Fraser? What do you think about Fraser? Fraser was cool. Unreal experience. Like me. Yeah. Lots of horrible. Like, now when I think about it, it was, like, such a cool experience. Like, we met some nice people. Go back. We drove some cool cars on the beach. Had some goon. Had 8 liters of goon. Got touched by a chick. No, it was amazing. So what are our plans now? We're heading to Sydney, and then Melbourne. No, Melbourne. Canberra. Canberra, maybe Canberra. I don't know. Amazing. Okay. There's people behind us. We see us not.